Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna, jag tror, den dyraste i år. Det här är Giorgio Armanis adventskalender 2020. Och den är absolutely phenomenal. Den här busen, jag vet inte varför jag gör det här. Den här busen kostar 4600 kronor. Och jag kommer länka den här nere om någon av er är lika korkade som moi och vill köpa den här. Jag vet inte vad jag ska säga. Det här är Giorgio Armani, alltså det är ett riktigt lyxmärke. Och jag har höga förhoppningar. Tyvärr vet jag dock av erfarenhet att de här lite lyxigare kalendrarna, som är bara ett märke i dem, man ska säga, sällan är bäst utav alla vi har sett liksom. Men det spelar ingen roll, jag ser jättemycket fram emot det här. Jag vill inte höra några kommentarer om att jag har köpt den, för det har jag i alla fall. Låt oss öppna Giorgio Armani adventskalender 2020. Jag tar lucka nummer ett. Och i lucka nummer ett så är det, ska vi se, jag stoppar i dem igen. Oj, det var den minsta lilla, why? Säg inte att det kommer fortsätta så här. Det här är en jätteliten parfym, det är deras Acqua di Gio. Och det är en Pure Homie, så alltså en mans parfym. Och den här luktar säkert jättegott, men för det första så är det en mans parfym, så det är inte mycket min grej. Oj, den luktar faktiskt väldigt gott. Och sen så är den väldigt liten, jag tänkte att jag skulle se hur liten den är. Det är bara 5 ml i den här lilla busen. Så, parfym! Och jag förväntar mig ganska många av dem, av det slaget i den här kalendern kan jag säga. Lucka nummer 2. Då verkar det vara någonting lite större, så det är nog inte en parfym i lucka nummer 2 med. Stoppa tillbaka dem igen, för den här ska jag nog spara, för den var så dyr. Vi ska se här, oh, we may have a full size. Vi har fått deras Lip Maestro Intense Velvet Color. Jag tror att det här kan vara en full size faktiskt. Oh, beautiful i rött. Jättefint, det är 405. Jag har inte testat några av de här läppprodukterna från Giorgio Armani. Det jag har testat i förmärket är lite doft, jag har några stycken parfymer. Och jag har deras foundations. That's it liksom. Spännande. Rött flytande läppstift. Lucka nummer 3. Oj, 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 han är lite vinglig. Hur mår du? Där har vi någonting annat vi ska se. I lucka nummer 3 så har vi Armani Code. Det är också en doft, va, eller? Också en mansdoft, tror jag. Åh, alltså jag vet att det är väl jättebra att den är unisex, men det gör ju mig ledsen när jag har betalat, ja, homie. Det gör ju mig ledsen när jag har betalat de här pengarna. Ha, där har vi fått det då. Tänk inte säga någonting om det. Jag förstår det, att det finns säkert män som vill ha en sån här också, och då blir de väl, ja. Här har vi en till parfym, och det är deras Stronger With You doft. Och den här ser ut att vara, nej, den är 7 ml. Det är den här, vi ska se vad den här doftar. Åh, jättegott. Verkligen fantastiskt gott, jag har ingen idé för mig att beskriva dofter, för att jag är ju så dålig på det. Och det står ju så lite här. Men vi har alltså fått 3 stycken dofter på 4 luckor. Och det är allihopa mans dofter. Det är ju inte så bra det här, hörni, det är inte alls bra det här. I lucka nummer 5 så är det en, oj, är det en mixing palette kanske? Jag måste kolla. Jag tror kanske det, eller en spegel. Oh, det är en spegel, men man kan också använda den här, tror jag. Oj, vad mitt liquid lipstick ser utsmetat ut. Jag har haft den några timmar på mig. Det är en spegel, men man kan också använda den här som en mixing palett eller så. I en liten fin sleeve. Åh. Varför har jag lagt de här pengarna, hörni? Bevar mig väl. I lucka nummer 6, som är dags för nästa, så är det en liten kartong. Och i den här lilla kartong så är det, nu ska vi se här, deras Light Reviving Eye Cream. Och den här är till och med inplastad. Jag har inte testat någon, vad jag kan minnas i alla fall, hudvård ifrån Giorgio Armani. Men det här är alltså deras eye cream. Jag kan inte svara på om den här är fullsatt eller inte, men det är 5 gram, så jag, I think not. Kanske, men jag tror inte. Kul med lite mix i alla fall, att vi verkar få både dofter, herr, dam, läppgrejer, alltså rubbet. Vi får se, ingenting som är den här kan ju få den att vara värd priset, tycker jag. Lucka nummer 7, där har vi deras Si, men det är deras Fiori. Jag har ingen aning om vad det betyder, men jag tror inte att det här är
Nej precis, det är inte originalet utan det är någonting annat ifrån Sia. Jag har originalet. Mm. Luktar jättegott. Jag har faktiskt, oj gud vad gott det luktar. Det som är lite blommigare i sig. Jag har originalet faktiskt i en 100 ml flaska. Jag älskar den. Så himla bra. Jag har tröttnat på den lite emellanåt. Så det är inte så att jag använder den hela tiden. Men jag går i perioder. Ett tag gillade jag den inte alls. Nu har jag börjat använda den lite igen. Men det här tror jag egentligen är mer min typ av doft. Fiori. Den kommer jag definitivt att behålla. Det var nummer 7. Då tar vi nummer 8. Det finns ju inte så mycket att säga om dofterna. Och jag ber om ursäkt men jag kan inte beskriva. Åh, det här är den nya parfymen som jag har köpt och absolut avgudar. Jag har pratat om det här i flera videor här på YouTube och på Instagram. Perfekt att ha den här i ministorlek. Åh, it's so cute. Det här är alltså My Way. Och den doftar, jag vet inte hur jag ska beskriva den. Sött och blommigt och godisigt och helt fantastiskt. Jag älskar denna. Den här kommer jag 150 miljarder procent behålla för att... ha när jag typ reser iväg och så slipper jag med min stora dyra variant. Åh, jag älskar den. Lucka nummer 9 är lite större. Låt oss hoppa på någonting fullsizigt här och det känns som det. Men gud, ramla inte ner kalendern. Här har vi fått deras Essentrio Instant High Volume och Definition Mascara. Så en fullsize mascara i alla fall. Åh, säga vad man vill alltså, men de har så jävla sexiga förpackningar, Giorgio Armani alltså. Älskar det, jag tror inte att jag har testat någon mascara från Giorgio Armani, jag har testat som sagt väldigt lite. Så den får vi definitivt spara och testa. Så två fullsize hittills, mycket små parfymer hittills. Mycket, mycket, mycket små parfymer. Lucka nummer 9. Nej, lucka nummer 10. Ni blir så arg när jag säger fel. Där har vi en Eyes to Kill mascara i halvsize. Och den här är ni ganska många som faktiskt har rekommenderat och sagt att den här är jättebra. Så det får vi också testa tänker jag. Lite Giorgio Armani. Lucka nummer 11. Parfym tror jag. Ja det stämmer. Oh, vi har fått deras Acqua di Giorgi. Nej, vet fan. Också jättefräsch. De har väldigt trevliga citrusdofter tycker jag på Giorgio Armani. Spännande. Roligt. Lucka nummer 12. Den har vi här nere. I lucka nummer 12. Vad är det där? Oh, där har vi ett litet läppstift. Titta så gulligt. Jag hoppas inte det är rött också då. Why? Jag behöver inte fler röda läppstift hörni. Det här är i alla fall deras Brogue. Det är deras matta läppstift i då 400 som är den röda. Behöver inte fler röda läppstift nu efter alla dessa kalendrar kan jag säga. Och det har ändå inte varit så farligt i år. Det kan jag verkligen säga. Vi har fått en till parfym och det är deras Si. Så det här är alltså originalet Si. Och den här har jag ju då i en 100 ml. Den ser ut precis så här fast i en större flaska. Jättetrevlig parfym. Men som sagt, den kommer att gå lite i min kollektion. Var det 13 eller? Inte, vad var 13 någonstans? Där, var det 13 jag var i? Ja det var det, då är det 14 nu. Det är också någonting lite större. Vi har fått en till Intense Velvet Color i den här då flytande varianten som jag pratade om tidigare. Ja, det här däremot, här har ni mig. Jättetrevlig färg, den där får vi definitivt, det här är i färgen 102. Lip Maestro, jag tror att det var precis samma, vi ska se här, samma läppprodukt, det är bara i... Ja, det är det. Bara i två olika färger. Roligt! Whoop! Nej, jag slänger ner saker. Don't do it. Spännande. Vi har i alla fall fått tre fullsizer. Om det nu spelar roll. 15. Den har jag här borta. Ett litet läppstift till då tror jag. Om jag känner för tidigare. Det här är ett, ja, deras lilla läppstift då. Och det här är också den matta. I 201 som är en mörkare röd. Jättefint på röda läppstift, men jag tror att vi allihopa kan komma överens om att vi är ganska trötta på röda läppstift när adventskalender och jultiden är över. Jag känner i alla fall så. Även om jag tycker om röda läppstift så använder jag det mest under jul. Nu ska vi se, en liten kartong har vi här. Det är deras Eye Tint Silk och det här ser också ut att vara en full size. Deras Liquid Satin Eye Color 8, färg nummer 8. Ooh.
Den här var fin. Det ser ut som en duochrome mellan lila, rosa och silver typ. Svinfin. Jag har inte testat de här innan, men det är som en liquid satin eye color. Den måste vi testa, hörni. Gud vad roligt ändå. Jag visste inte att de hade flytande skuggor. 17. I lucka nummer 17 så har vi mer läppprodukt, gissar jag. Det är deras Lip Maestro i 400. Alltså en till av dem som vi fick fullsas i en röd färg. En annan röd färg än den andra. Jan, lite tråkigt tycker jag. Om jag ska vara ärlig. I nummer 18 så har vi ett till sån här. I Ecstasy Lacquer är det här. Så jag tror att det här är mer ett läppglans i färgen 400. Jättefin, typ lite mer hallonröd färg. Men återigen, en röd färg. 19. Och i lucka nummer 19 så är det någonting större. Där i har vi deras Sea Passions. Så det är den röda Sea parfymen. Jag ska... Nu ska vi se. Den här luktar lite mer kväll för mig. Lite mer liksom, ja men ut och käka. Ja men lite tungare liksom. Den heter ju också passion, så jag kan tänka mig att det ska vara lite sexy, så att säga. Ja, det är 19, då är det dags för 20. Och i lucka nummer 20 så är det deras Eyes to Kill Stellar Bouncy High Pigment Eye Color. Också i full size tror jag. De är ändå ganska många full size. Och Giorgio Armani är väldigt dyrt, så... Aff, aff, aff. Kolla vilken macke. Det är typ som en taupe. Det luktar väldigt mycket parfym. Den ser jättefin ut. Verkligen. Jag är ju inte ett så big fan utav singelskuggor eller krämskuggor. För att jag använder dem inte, jag tar heller en hel palett. Men det här tror jag är någonting som många tycker om att få. Så det får de poäng för. 21. Det är väl till ett litet liquid lipstick då. Gud vad rätt man kunde ha. Det här är också deras Lip Maestro i 501. 22 hörni. 22. Där är det också någonting lite större. Där har vi fått deras Perfection Eye Makeup Remover. Och jag brukar spara dem här för att jag går igenom ganska mycket eye makeup remover. Och jag tycker det är roligt att verkligen testa dem. Det är en dubbelfas, alltså, som ska ta bort allting antar jag. Mascara, ögonbaser, liquid lipstick som vi har på oss idag. Trevligt, roligt. Det var 22. Då ska vi ha 23. Och i 23 är det också någonting lite större. Där har vi ett Sea Passions Intense. Så det var ju samma doft fast i den intense varianten. Jag har oftast lite svårt med intense varianter utav parfymer. För att de brukar oftast få mig lite ont i huvudet. Men jag får definitivt spara några av de här och testa. Kanske inte allihopa. Det blir nog lite mycket. Det är 24 luckor i den här, va? Yes, det är inte 25. I vissa utrikiska kalendrar är det ju det. Men i lucka nummer 24 så har vi fått deras Eyes to Kill Designer Eyeliner i färg nummer 01. Så det antar jag är en svart, full size Giorgio Armani eyeliner. I like it. Gud vad roligt. Alltså jag är inte jätteöverväldigad. Ni får inte glömma bort att jag öppnat 70 kalendrar vid det här taget. Det finns liksom ingenting kvar att imponera med mig. Jag tycker att det här är en helt OK kalender. Men med tanke på priset så tycker jag inte att det är en godkänd kalender. Det är väldigt mycket parfym. Jag tycker inte om att det var mansparfymer i, bara för min egen grej, för att det är ju direkt tre luckor som inte intresserar mig liksom. Någonstans i bild så ser ni ju en sammanfattning på allting som är i. Det är väldigt mycket parfym, jag är inte chockad. Men jag hade kanske önskat någon av dofterna var lite större. Det är väldigt små. Och det är samma sak med de små flytande läppstiften. De är väldigt små. Och det är kanske okej utfyllnad om det är en eller två. Men det blir ändå, det blir väldigt mycket smått i den här. Och jag vet inte riktigt. Säg gärna vad ni tycker här nere. Det är som sagt en väldigt dyr kalender. 4600 kronor. Vad tycker ni då? Tycker ni om den? Gillar ni Giorgio Armani? Berätta gärna. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hej då!